I denna video ska vi gå igenom ett sätt som man kan göra för att kartlägga hur andra hemsidor kartlägger dig på nätet. Och detta ska vi göra med ett tilläggsprogram till webbläsaren Firefox som heter Lightbeam. Jag kommer gå igenom detta steg för steg och visa hur detta fungerar. Så det första man gör är att gå till mozilla.org och ladda ner webbläsaren Mozilla Firefox. Det är gratis och den fungerar på både Mac och PC, Linux och så vidare. Och när man har gjort det så installerar man den på sin dator och då har man en webbläsare som är bra till det mesta. Därefter så går man till att installera plugins. Och det gör man genom att gå in på menyn här och så klickar man på add-ons eller tillägg, det beror på vilket språk ni har den inställd på. Och i den här extension-sökrutan så kan man söka på Lightbeam. Och när man gör det så får man det första sökresultatet är det här pluginet som heter Firefox Lightbeam. Och ser ut så här. Och man klickar på det. Och sedan så klickar man. Nu har jag redan installerat detta. Så att jag kan bara ta bort det. Men annars så klickar man bara installera här. Och sedan så eventuellt får man starta om webbläsaren. För att det här ska sätta igång. Och när man väl har gjort det. Så får man upp en liten ruta här uppe i det högra hörnet. Som heter Firefox Lightbeam. Och om man klickar på den så öppnas det en ny flik i webbläsaren. Och det som man kan se här är, och sakta men säkert så ackumuleras alla sidor som man surfar på här. För att det här ska börja från noll så väljer jag den här knappen Reset Data. Vilket gör att jag nollställer det här pluginet. Så det här är igång hela tiden så länge man kör det. Och när man då använder detta i bakgrunden så kan jag öppna en ny flik här. Och så kan jag gå till skatteverket.se. Jag surfar på skatteverket.se och då laddar sidan som vanligt. Och om vi klickar tillbaka till den här Firefox Lightbeam då så ser vi att den har skapat skatteverket.se som en mellannod eller en central nod här. Och så ser vi att den här hittar då att Skatteverket har kod som anropar skv.analytics.elx.cloud. Och den har dessutom ett anrop till sf1eu.readspeaker.com. Och det här är intressant för att det här visar hur en hemsida anropar ytterligare hemsidor. Ofta för att servera reklam eller för att använda sig av andra funktionaliteter. I det här fallet så har vi då Skatteverket som använder sig av readspeaker.com. Tittar vi vad det är för någonting. Så ser vi att readspeaker.com är en text till talgenerering. Så ofta så har hemsidor, myndigheters hemsidor, såna här så att man kan trycka på play och så spelas innehållet upp, det som står skrivet i text, som ljud för de som har nedsatt synförmåga, helt enkelt. Om vi tar ett annat exempel så kan vi ta en hemsida som Expressen.se, en svensk dagstidning. Det är i den kommersiella sektorn och i den kommersiella sektorn så har vi ofta reklam. När vi väl har laddat Expressen.se här så ser vi att vi får ytterligare saker här. Så här har vi sidan Expressen.se och runt omkring Expressen.se så ser vi alla sidor som anropas när vi går in på Expressen.se. Till exempel här så har vi fontawesome.com. Här laddas det olika fonter för typsnitten och så vidare. Vi har här till exempel, det anropas många underdomäner. Till exempel har vi
En intressant codigo.se. Vad kan det vara för någonting? Codigo.se. Och här ser vi då, det här är en slags analytics-tjänst, det vill säga en tjänst som samlar information om användarna, som då besöker Expressens hemsida så att Expressen kan få detaljerad statistik. Vi kan gå till en annan hemsida, dn.se, Dagens Nyheter. Och på Dagens Nyheter så får vi upp lite reklam här. Och sedan så tittar vi vad som har hänt här i Firefox Lightbeam. Här har vi dn.se. Och dn.se har i sin tur då anropar en massa olika saker här. Till exempel så ser vi att gemensamt är att man till exempel med Expressen och DN anropar båda codigo.se. De använder sig av samma analytics-verktyg. Men vi kan också hitta nya sidor här, så som, vad kan vi hitta på här? Hotjar.com, undrar vad det är för någonting. Vi kollar. Hotjar.com. Och varför anropas Hotjar.com när vi besöker Dagens Nyheter? Och det ser ut som att Hotjar är en slags... Ja, det är också en form av analys- och data-crunching-tjänst här som visualiserar vad användarna gör, hur de klickar och så vidare. Sättet som, och här kan vi se andra sidor som användes av deras tjänster. Men det som också då är intressant är att vi kan titta på till exempel svenska kommuner. Partille.se till exempel är en svensk kommun. Jag ska se till att jag inte blockerar någonting här bara. Så där gör vi och sen så tar vi och stänger av Privacy Badger. Så här har vi Partille kommuns hemsida. Och går vi till Lightbeam här nu. Sakta men säkert så bygger vi upp ett större och större nätverk här utav hemsidor. Partille kommun anropar gstatic.com. Gstatic.com, vilket... Ja, här händer det inte så mycket. Okej, okay, det är i alla fall en av Googles tjänster. Vi har browsealoud.com. Intressant. Alla de här sakerna är nya för mig. Browsealoud.com. Okej, okay, tog lite tid. Vi kollar något annat så länge. Google Analytics.com, en väldigt vanlig. Här ser vi hur man anropar Google Analytics.com, vilket då är Googles Analytics-tjänst där för att spåra användare och se vem det är som besöker sidan och från vilket land de är och hur länge de är inne på hemsidan och så vidare. Och sakta men säkert så utvidgas nätverket. Vi börjar få gemensamma nämnare, till exempel gstatic.com, just det. Här serveras det då typsnitt och fonter. Vi har googleapis.com, det är också olika tjänster som Google tillhandahåller. Och vi kan gå vidare och vidare här. Vi kan gå till Nässjö kommun och se om Nässjö och Partille har någonting gemensamt, också en kommunsida. Vi ser till att vi inte blockerar någonting utan kör den här sidan precis som vi ska. Jag har en massa saker installerade på min dator som egentligen motverkar sådana här spårningsfunktioner. Nu ska vi se Partille, här har vi Nässjö och Partille. De använder sig båda av Google Analytics.com. De använder sig båda av Google APIs och det verkar vara översättnings-APIer här och fonter från Google och Google Tag Manager och Hotjar.com. Vad är Hotjar.com för någonting?
Jag gissar på typsnitt, men nej, det är också Hotjar, det var vi inne på tidigare. Också en analytics-tjänst. Som sagt, poängen med detta är att visa att när vi surfar på nätet så händer det mer än bara att vi surfar till de sidorna. Vi säger åt våra webbläsare eller våra smarta telefoner eller våra läsplattor eller vad det nu är som vi använder oss av. När vi går till en hemsida så går vi kanske till 10 hemsidor. Vi lämnar spår efter oss på till en massa andra sidor. Och ofta är det här företag som inte ens är baserade i Sverige, inte lyder under svensk lag. Och information om oss är någonting som så att säga driver en stor del utav internet som ekonomi. Det är det som gör att vi kan skicka reklam till rätt person. Och det är det som gör att många av de här sidorna får kunskap om sina användare. De har själva inte den här kompetensen. Men däremot så finns det då ytterligare företag som har specialiserat sig på detta.